Varje morgon jag vaknar upp så är den värsta fienden jag har är han som tittar mig i spegeln. Och det kan ju vara, men jag har ont i kroppen, min reumatism sparkar mig i arslet, borde vila idag. Ja, men då måste jag träna. Eller då borde jag lägga på soffan och käka chips och kolla Netflix. Då måste jag göra tvärtom. Eller jag är reumatiker, inte fan kan jag bli livvakt. Vem någonsin startar en livvaktskarriär när du har diagnosen ledgångsreumatism och du kan få bli sjukpensionär direkt? Måste ju tvärtom. Så det blir tvärtom i allt. Det här inre lilla kriget som man har jämt. Från de små segrarna till att inte äta socker eller till de stora segrarna att välja en trumyrke som man inte tror på världskartan att man kan klara. Eller från det här fasen, jag ska skriva en bok eller jag ska börja föreläsa. Eller livet blir så mycket intressantare och när man börjar på det här inre kriget mot sig själv och sina rädslor och börjar göra tvärtom i det mesta som kommer, som lutar åt, ja, men jag kan inte, jag borde inte, jag fixar det säkert inte, eller inte ska väl jag.